Hej folk, välkomna ska ni vara <laughs> till en helt ny hitta slash karta Hej Softis! Hej! Vilka cringe intro nu gör, men det är okej! Okay. Uh, uh, yeah. Här har vi välkommen, välkommen till Valtubers Tubers. Find the bottom, I'm Valtuber as you may have guessed. Oh. This is my first ever Minecraft map that I have published. Hope you enjoy VAL Oj, I okay. will very much enjoy. Yes. Sättings? Ja? Ah. Render distance 4 plus? Oh, ja det har vi. Bright adventure peaceful? Adventure. Jag har ingen chatt. Det hade jag heller tydligen. Men jag ska vara i adventure ja, det är. är vi peaceful ja. då? Ja, uh, uh, det vet jag inte. Uh. F How passa. to play. Find the button. Läs den här. Läs den här. Läs den här. Jag lägger den längst ner till höger. Hintbok. This book will give oh. you a hint for each level. Some hints might give the button location away immediately. So only use these hints if you really really suck. Nej, if you really stuck. The next page contains the hint for the forest. So flip the page with caution. Okej, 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 det var jävla många Wow, vad många det är. Okej, okay, rätt in i forest då. Let's go. Oj, här är jag. Här är du. Jag den. Nej jag skojar. Ah, din buse! Din buse! Ska gissa på att det parkour är parkour här, Nej, då? Ja, det var ju några kartor här som hette parkour. Ja. In insane. Insane parkour, hur känner, hur känner du för det? Inte bra alls, jag känner vemod. Du känner vemod för det direkt ja, okej. Okay. Vemod och illvilja. Ja. Och illvilja också. Ja, kan den vara? Alltså jag tänker alltid, kan den vara här? Kan det finnas ett, ett command block bakom? Så tänker jag. Ja, det är en bra tanke. Sen, sen vad heter det? Någon hittade knappen jag körde, så, så satt faktiskt knappen på ställen där det inte fanns något command block, men det funkar ändå. Så den var lite, vet jag inte. Hur de har fått till? Nej, det var säkert också något command block som hade löst det men den var... Speciell. Okej. Okay. Nu ska vi se Lyckades du ta dig upp någonstans och kör någon typ Nej, av parkour? Nej, ingen parkour här inte. Nej. Ingen parkour här inte. Finns det dörrknappar? Titta... Nej. <laughs> Jag tittar bara på Logsen. Jag vet inte, det kanske är fel att göra det. Jag tittar också bara på Logsen, men va, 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 det går ju inte att sätta på, på något annat sätt. Nej, inte på Löv. Nej. Tänk nu på att vi har hintboken för att vi ska kunna använda den ifall vi är really really stack. Ja. Men, men ska vi testa en hint bara för att se? <laughs> <laughs> Nej men Alltså på första banan! Why not? Den här lär vi lättast. Jag tror jag... Nej jag ser inte knappen men jag gissar på att den är här. Ja. Ja det fanns en till. Ja just det den stod jag ju på förut. Kan jag... Är det, där, det. är det där en knapp där ovanför? Nej. Nej ovanför den där, det kommer du inte åt. Nej. Väldigt svårt. Man tänker att man ska sitta uppe på en... Ja, det, det ser man ju inte. Men sen har man ju de här hålen. Vilka hål? De här. Men Som där kanske... ser du ingenting. I. Nej men liksom, ser man någon annan vinkel härifrån? Tänker jag. För det finns ju ett par stycken sådana, här en till. Jag tänker att man kanske ser en annan vinkel, då kanske ser en ah. logg någonstans där man inte ser annars. Hur fan kom du ner i det där hålet? Jaha! Och så ser jag en till här borta. Men dit vet jag inte. Går det att komma dit? Men du, Den. vänta, vänta. H här är det ju en... Vad är det där för hål? Här, här är ju Hur fan på. kom du dit? Jag hade inte att hoppa över där. Här är knappen. vad fan. Jag såg inte att det gick att hoppa över där. Det gjorde det faktiskt inte jag Ska... Okej, okay, du tog det ja, direkt. The desert. The desert? Ja, där gick du inte att hoppa. Men vänta nu, wait. Ja, jag har jag stängt av ljudet här? Hur många ställen kan... ha ja, den är ju oh, där den uppe. är ju där uppe. Aj. Aj. Har jag stängt av ljudet helt och hållet? Nej, gud. Men, men du vet sen har vi Hard Parkour, Insane Parkour. Hur ska vi klara dem? Ja, det Ni vet inte, det Kan jag hoppa vet. upp på en kaktus ens? Ja, det vet jag inte. De här dock var lite... Men varför har jag inget ljud? Jag vet inte! Music of, weather off, blocks off. Nu tog jag planes. Varför har jag inget ljud? Alltså jag har inget ljud alls. main Mainvolymen? Ja. Jag har inte ens ljud när jag öppnar, jag har inte ens jag öppnar eh, sistan. Nej men har du dragit ner mainvolymen? Master volume 49. Nej. Ja, Block. Block 10. 10. Jag tar och uh, startar på Minecraft tror jag. Nu har jag ljud. Plains. Desert. Vänta nu va? Plains? Plain. Plain. Det finns ingen plain. Jo det finns en plain. Men du har ju tagit mig i fel ordning. Nej men jag, jag tänkte såhär. Höger. Eller vänster, höger, vänster, höger. Ah, jag förstår. Nu ska vi se. Ah, vart är förstår. du? Jag hittar Jag knappen. Ja men vart är du då? Jag är inte inloggad. Jag vill inte visa vart Ja men vad fan <laughs> Du får hitta den. <laughs> Är du... Jag hittade den och sen loggade jag ut på den. Ja. Good job, Chuck. Tack, tack, tack så mycket. Den var eh, mer avancerad än vad jag trodde den där. Uh, nej, den här är lite besvärlig. Ursäkta? Nej, den här är lite se. Jag ser fram emot de sista banorna. Nej det gör du faktiskt inte. Det gör jag verkligen inte. Det finns inte en chans någonsin att vi kommer att klara den här. Vänta, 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 vänta. Kan jag hoppa upp här? Jajamän. Vänta. Got it! Det finns ah. inte en chans att vi kommer att klara den. Mm. Ah. Kallt kaffe, let's go. Ska vi ta det tunna då? Ja det tycker jag. Bara det är kallt med flit. Nej, det här är sånt där kallkaffe. Då är det väl kallt med flit? Ja, oh, det, är sånt. ja det, är, det är kallt med flit. <laughs> Okej. Okay. It's cold with flit. Här är knappen! Hittar du den? Ja. Under tre... där, Där är jag. Hittar du den? Nej. Jag kan komma tillbaka och leta med dig. Jag den. Men vad fan, Hittar du den nu? Ja. Da -da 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 -da. Hur går det för mig? Ja, <laughs> <laughs> oh, nej. Det går ganska bra faktiskt. Hur kom du upp där? Jaha. Här är knappen jag skulle gissa på. Ja, men vad fasen. Vad är det här för parkour? Knapp! Men de här går ju ganska snabbt kan jag tycka. Ja, men det är ändå svår parkour. Den där var inte så svår. Oh. Nu är jag hungrig här. Yeah! Ja ah, det är jag med bara mig. Yeah, yeah, I know. The boat's done but I'm not Bob the Builder. Nej, det finns många såna i Fortnite. Bob the Builder? Ja. ja den här ligger under vattnet i alla fall. Hundra procent, mannen. Här är ett höl. Jag tror den är här. Vart är du då? Fast jag... Där jag är du. Jag kan inte ducka och trycka på den. Nej, men du kan ju simma. Åh, oh, nu drunknade jag. Ja. Yeah. Oh, nej, en drunkning. Ja, du nej. med. Ja, men. men jag ser den ju inte härifrån. Nej, jag ser den inte heller härifrån. Men jag såg den härifrån. Vart då? Alltså jag ser knappen där inne. Där Vart då? Alltså, om du inte simmar in. Om du står utanför och tittar. Så ser jag knappen. Fan, du drunknade Men Är vi i Adventures? Mm, ja. Men det är inte alla som stänger av hunger. Tyvärr. För, för den är... Hur kan du se men, den? Se, ja men ducka. Stå, stå, om du står så Här Här ser jag den. Den är på, på botten där inne i hålet. Men jag vet inte hur man ska trycka på den för du kan inte ducka och trycka på en knapp. Och där från så kommer jag inte åt den. Wow. Men du såg den eller? Ja jag såg den. Ja, uh. Jag fattar inte. Faktiskt. För det är ju helt omöjligt att ducka och trycka på den. Det, det, den, det är ju en funktion. Mm. Ja, jag säger lite samma. Mm. Mm. För det går inte att trycka igenom den här jäkla... Men jäkra... du, här är det tårar också. Ja men det var ju ingenting. Na. Alltså det var ju någon ful där nere men oh, sådär halvt. Nu ska jag dö här så att jag kan få spåna om med full hälsa. Uh, ja. Det är är bara för det, inte. Det. Alltså, för det måste vara den här. Ja. Det kan inte vara något annat. Nej, det, så är det säkert. Men som sagt jag har ingen aning om hur man ska klicka på den. Men. Missar vi något? Man skulle vara i Adventure. Och då kan man inte ta sönder kelp. Här är det ett fulhål också. För jag kan inte trycka igenom kelpen verkar det som. Här, här är det ju ett hål också. Nu hinner inte jag se den för jag håller på att dö här. Uh, vart, vart, vart? Rätt ner här. Här. Yes, här? Jaså där. Jag hinner inte se någonting där men... Uh, nej, det där tror jag inte det var något. Jag tror inte det. Men jag... Alltså det är en knapp där. Ja, men hur? Det, det där måste vara en knapp. Vad skulle det annars vara? De kanske har satt en... Där är den! nej, där. Där, där, där Du, du måste simma upp i taket. Där inne? Ja. När du har simmat hela vägen upp. Hela vägen in så simmar du hela vägen upp. Alltså så simmar du upp liksom. Ah! Oh. Fan vad dumt. Ah, det var dumt. det? dumt faktiskt. Det mesa. Det är mesa! Är det en sån halv block här någonstans? Nej, Nej, det, är det är ju någon sorts parkour ja. Ah, men vad fan. Oj, snyggt där. Tack. Vad är det med den här människan och parkour? Vet inte än. Och det är såna jobbiga parkourer med. Wow! Äh. Oh! Du kom ju i alla fall över till den där. Ja jag gjorde en gång ja. Jag hatar såna här! Och det jag... här är ju garanterat vara den lätta parkouren. Jag hatar när jag är parkor parkour på ett block. Alltså när det är maxblock och sen är det... Ja och så slog jag i huvudet. Jag hoppade från nästa faktiskt, för jag ramlade ner på nästa block och sen hoppade jag över. Så Ach. jag hoppade härifrån. Det är sant? Oj, ja. Jag ramlade ner från överst där och... Så du? Ja. Det gjorde jag faktiskt. Ska vi se så att om en klarar parkouren. Då är man färdig. Då är man färdig. Då tycker jag vi kör på alla banor. Ja. <fört> Nej, men nästa parkour, nästa hopp är lika svårt. Nästa parkour. Fan jag skulle, man skulle Så. bara hoppa direkt ju. Så! Så! Nu... Är jag nere i ett fulhål. Är jag knappen ens där? Det tror jag inte. Det måste... Jo men det måste det vara. Det finns akacia-knapp, de är ju i samma färg som de här. Ja här är den. Level complete! Du kan teleportera till mig broder. Ja, jag tänkte det faktiskt. Fast leveln är ju faktiskt complete. Ja, ja, den, ja, den är färdig. Så tekniskt sett så skulle vi kunna ta varsin. Ja, jo, jo, jo. <här> så att säga. Oh, fy, Speed fan vad trä. shit up. Det är ju jättemycket trä, det kan sitta på vilket jäkla träblock som helst här. Ja, yeah. men jag skulle visa på att den sitter på... det... Men där kommer vi väl ändå inte upp? Nej. Jo, den är där. Den är där va? Men hur kommer vi upp där? Den är rakt över dig nu. Den är det? Ja. Men. Når du därifrån? Nej. Nej, men man måste ju hoppa, hoppa ner på trädet antar jag. Här. Ja, når man? Oj. Nu ja. ut. Når man så långt? Man når det för att man hoppar. hoppar då. Snyggt. Det trodde jag faktiskt inte. <laughs> oh. The caves Nu kollade jag direkt bakom mig för det skulle inte förvåna mig ett dugg. Nej, den här, den här kan nog vara lite trollig. Jaha, det fortsatte. Damn. Gud. Mm. Vad stort det var. Är den här? Nej, jag tror vi ska hoppa igenom hålet där. Hålet? Ja. Den sån här. jobbig parkour igen, tror jag. Nej men sluta vad stor den här är! Det tar ju inte slut! Här, här är det är ju... Det här är som en riktig luren Oh ja. Asså! Alltså. Asså! Alltså. Asså! Alltså. Så många block det kan sitta en knapp på här. Ja. Och stenknappar syns ju i princip inte överhuvudtaget på sten. Hmm. F5 vi FM här och tittar runt. Det var ett udda udda ställe här. Åh oh, nej min kamera! Gott folk, hur länge har jag haft svart kamera? Hur länge har jag haft svart kamera gott folk? Är den överhettad nu igen? Ja vi stänger av kameran helt och hållet. Beklagar! Jag, jag har en idé! Vadå? Du får rita en fin bild och lägga där istället. Ett, ett ritat självporträtt. Du får rita ett porträtt. Det kan jag göra. Ja. Då får du göra det väldigt snabbt. Ja, jag löser det. Jag Nej, inte, inte det. nu. Jo. Löser den här. Ja men du... Ja men jag löser det. är lugnt. Chilla, chilla. Hmm. Du brukar titta åt höger i bilden va? Uh, vänster tror jag. Har du inte kameran upp till vänster och tittar åt höger? Nej nu har den upp till höger. Ja då tittar du åt vänster. Här är den knapp. Nej. Här är det Shit det här är. Det är ganska likt ändå. Tror jag faktiskt inte en sekund på. Tror inte det. Nej. Fast det är... det är det. Mm. Sen har du. Sådana här briller. Vänta du har säkert inte briller. Idag får du ha briller. Jag har inga briller på mig faktiskt. Nej, du borde ha briller. Ja. Oh. Har jag sagt förr. Ja, men det här, det, det här, jag tror på det här. Mm, absolut, men. Sen har du lite sån här för frisyr. Ja, jag har ju faktiskt en hintbok här. Ja just det. Plains, desert. Sundra Beach, Ocean, Mesa, Village. Ja ah, vi gör fel. Jag, jag kollar inte mer. Ja ah, var det fel ordning? Ja. Ah, vi ska ta ah, hela ah. vänstra sidan först och sen hela... Ah okej okay, jag förstår. Högra sidan. I see I see. Ja ah, då får vi göra det sen då. Ja. Yeah. Nah, fan. fan. Jag tror att uh, du kommer att gilla det här. Du tror det? Ja, tror jag. Det måste ju vara i någon av den här alltså. Uh, <laughs> den här var väldigt stor. Ja. Jag håller med. Så, nu sparar jag den här. Håller du fortfarande på med mitt porträtt eller? Ja, jag, jag skickar den nu. Ja. Så, nu ska jag hjälpa dig att leta. Du är... Du är du, dum du, du. Håret har liksom verkligen formats efter ja, nu. Alltså det där är ju inte ens likt. Det är ju exakt likadan mustasch. Du har, det är samma frisyr. Det vet jag för det har jag sett på TV. Mm. Det, det är du. Det är... Ser jag, man ser hur hysterisk du är i blicken. Ja. i början? Det gang. var inte likt faktiskt. Jo, lo, jag tycker att tittarna kan få bestämma om det är likt. Ja, tittarna får avgöra. Ja, i, i kommentarerna. Hmm helt själv. Nu ska jag bläddra förbi så att jag kommer till caves. Ja, du kan ju bara låta caves. bli att läsa den. Jag hittade Ja, den ska vara bredvid Redstone va? Nej, längst upp i hörnet. Där. Jaha, okej. Okay. Det var jag som läste fel. Gg. <laughs> nu tar vi vänstra sidan. Ja, då är det Neder. Ja. Oh. Jag ska göra såhär, jag har fan inga HP. The Village, Vänta. The Mesa. Inte. The Mindshaft. Vänta va? Ja, Varför... Nu är jag i Neder i alla fall. Varför klarade vi... Varför klarade jag... Varför fick jag inte den dan? Vilken? Mindshaft? Ja. Det har vi inte gjort än. Vilken var det vi gjorde Vi gjorde Cave. Ja, just det. Ja. Då tar vi the mindchef. Ja, men skulle vi inte göra hela vänstra sidan sa du? Jo, då tar vi the först, mm. sen kör vi hela vänstra sidan. Åh oh, gudars. Ja. Okay. Yeah. Det är ju det det bara för att, vi, om man vill använda hinten Nu klarar du ja, i, ju nu klarar du den innan jag använde hinten. Ja, ja faktiskt. Så ska att det räknades ju inte. Nej. Hur i fruktansvärda nöt-Olle ska vi komma upp här? Ska vi ens upp här? Men vänta nu. Wait. Här. Hur kom du in där? It's more than meets the eye. Uh -huh. Om det är som på den andra så är det väl längst bort liksom. Så långt bort man kan komma. Ja. Är, det, är det här då? Är det här så långt bort man kan komma? Eller om jag hoppar ner här, kommer jag tillbaka då? Jesus det jag. jag. ser ingenting uppe. Nej, jag kommer tillbaka här, så hoppa inte ner i hålet. Uh, okay. För det här, sten och trä, det är de absolut värsta. För knappen försvinner totalt på dem. Ja, jag håller med. Ja. Men jag kan gissa att det är där i slutet någonstans. Vi ska se ifall jag kommer tillbaka här. Ska du? Va? Nej! Där var jag tillbaka! Kameran alltså. Ah. Aha! Yeah. Jag tror du hittar knappen. Nej. Jo, här har Nej. jag hittat knappen. Den var uppe i taket där. Noice? Ah. Hur... Vilken ska vi ta då? The Nether nu då. Ja för borde ju vara före änd. Kan man ju tycka. Gå inte in i lavan för du slutar aldrig att brinna och du dör inte. Nej. Vänta det här är ju någon parkour. Ja där är fram. Finns inte en sportmössa. Skojar du? Inte en sportmössa att man kommer komma och hoppa överallt. Du är inte ens nära. Nej. Nä. Uh, men på andra sidan. Du går inte komma någonstans därifrån. Men vad sa du? Du brinner men du dör inte? Ja, ja, ja. ja det sa jag ju för sig. Ja det sa du faktiskt. Det var exakt det du sa. Nu simmar vi lite. Ja, låt oss. <laughs> uh, där jag ser en. Uh, du är på rätt ställe. Oh, fast här kommer jag ingenstans. Nej, du ska över till kanten där. Andra igen. Andra hållet, andra andra hållet. Över på plattformen där. På något sätt. Ja. Klarar du det? Nej. Nej det här kommer inte över. Nej. Nej. Men Vart är ska Över glowstonen. Jag tror man ska ta den här vägen faktiskt. Nu när jag tittar. Ja, ja hoppa, hoppa av där. Där ja. Men det här är inget. Lätt hopp. Nej, men det är nu kommer hopp. vi brinna hela tiden. Ja. Det är skitstörande. Hopp! Ja. Men. Jag är över. Var skulle ha ja, vara? Så sagt så är det. Över glowstone där, i hålet. Got it! Oj, fel knapp. <laughs> Nej, så brinner jag ändå. Bort. Jag brinner inte. Nej men vä vänta, jag, må jag måste... Uh... Jag måste ta en hink vatten. Jag slutar inte brinna fast jag dör. Det kanske finns vatten här inne. Nej. Det gör det, det, gör det nog inte. Nej men softies. Jag slutar inte att brinna! Nej men logga in och logga ut då. Jag kan inte springa runt med eld i ansiktet hela tiden. Åh <sighs> oh, nu... The end. Nej just det, det var inte så jag. göra. Easy Parkour. Mm, easy parkour. Oh, Gud. Vad, var, vad var de andra då? Åh oh, fy fan. Not easy. Han, I, oj. Not easy tror jag. Det tror inte jag heller. Uh, väldigt koncentrerad. Oh! Den, den, där var faktiskt, den där var faktiskt lätt. Ja den var easy. Easy parkour. Nu skulle jag vilja... Här! Hard parkour. Alltså borde inte medium vara före? Ja, ja, och jag, och jag tycker att end, end borde vara före. Eller efter Efter neder. Men vi hoppar över end. RAV! Ja. Åh oh, nej! Uh, jag behöver mat. Ja det är slush kill. Det var enklast så. Fan de får ju inte glömma att stänga av hunger. Nej, nej och speciellt inte på banor där man måste kunna springa. Nej. Nej! Äh, men vänta, vänta, hallå. Got it. Bra, för jag kommer inte över ett blocka. här. lover står det. Men vi har hoppat över End. Det är det inte det. Kan vi gå tillbaka? Till vi har end? inte hoppat över någonting. Det har vi visst det. Jag kommer inte över... Det spelar ingen roll för du har klart den, så jag kommer att teleportera. Ja. Ja. Sen är jag ju Rav i huvudet också. TP. Ah, okay. ja, men är att okej. Jag vill, ju liksom, jag vill ju liksom klara det, så jag är så dum i huvudet så jag försöker. Ja, om. Jo, och om och om igen. Kolla att vi hoppar över den nu. Ja, men det var ju bara för att vi valde det var ju för att vi valde att ta den här istället för hard. Ja, ja. Det skulle vi inte ha gjort. Nej. Nej, det skulle vi inte ha gjort. det Nej. Uh, jag hittar knapp en knapp. Vad står det på den då? Man kan sätta den på en shulker. En, en purple shulker. Jag skulle gissa på att det inte är den här då. Den eller, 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 eller det kan det visserligen inte vara. Jo det kan det vara. Nej det kan det inte vara. Vänta är det purple shulker? Men alla de här är purple. Nej, de är ofärgade. ouppfärgade. Det är de ja. Ja, vad händer om jag åker ut? Nej det är ingen void här va? Nej. Är det, bara, det är bara svartgård va? Ja. Men... Ser vi en sån någonstans då? Men du, hur... Vad är det där borta i hörnen En shulker också. Ja. Det här hoppet går inte att komma över, eller hur? Äh, vänta, kan man komma du upp kan? här? Ja, hoppa på den. Det var ju där vi kom ifrån, ofta. Ja, men kan vi hoppa bort dit? Det tror jag inte, du slår i huvudet. Ja, oh, nej. Du kan, du kan hoppa över här. Här är det förresten en uh, lila shurker. Ja men då lägger jag in knappen där. Ah. <laughs> Snyggt ja. Uh. Kan, man... kan man inte sätta knappar på en körker? Nej. Det inte kan. Det står may be placed on shurker dock. Ja uh. men är... är den där purple? Det vet jag inte. Mm, den här är... Jag ser purple ut. Shurkeybox, shurkeybox. Det står inte att den är purple. Nej, då är det nog inte det. Men det, de är ju inte samma färg de här två. Nej, det är de inte. Men de heter samma. Ja. Huh. Men... Uh... Ah! Found it. Snyggt, vad gjorde du Ställde på körken öppnaren. Nej. Oh. Men vad fan ska vi ha knappen till då? Trollknapp. Stop it! Jo, oh, tyvärr, det var trollknapp. Och så kommer jag inte över nu va för det. Åh, oh, jag, jag har klar att ta hoppet nu för gånger! Nej. No new. No. Sen är ju frågan, ska vi ta hard parkour eller insane parkour? Men varför kommer jag inte över det här hoppet nu då? Det var ett svårt hopp. Vi hade nog bara tur tror jag. I would imagine. Det var lite kul det där faktiskt. Jävlar! Kommer du inte upp? Jag kommer inte över. Flyg. Så. Got Ja, yeah, nice! Snyggt! Uh, ja du fan! Hard låter bra. If the parkour is too hard, go ahead and use sheets. I mean it. <laughs> uh, Okej, okay, och då är inte den här den svåraste. Det här är en Schulker. I golvet där. Ja, där. It's dangerous to go alone. Take this. Speed. Det vill jag nog inte ha. Det är säkert mycket lättare om man är duktig på det, men. Jag har nog aldrig kört en parkour med speed potion. Gud. Fast... Fy fan! Där har vi ett hopp med fyra block emellan! Det går ju inte! Du måste ha den där potionen. Det här hoppet, det här, det här finns inte en chans i helskott att jag klarar. Du var i vägen. Ja. Sen ramlade jag ner baklänges. Tog du med din potion? Nej. Gör det för den behöver du ha till det där hoppet. Som att det är jag som kommer klara det då? Ja det var ju bara en. Okej. Och så tar du den nu. Ja det var dumt. Det var dumt. Det var lite dumt. Ja. Du sa att du ångrade dig lite. Lite. Ser du nu vart det mycket lättare att komma över. Jag vill också ha en sån där. Speed... Speed 2 heter den. Uh... även äh, det... du driver. Dra fram vi... en till mig, till mig då. För jag kommer ja. inte klara på den här. Jag tar några stycken. Så. Mm. Ah, men du driver! Jag, jag fejlar på de absolut lättaste ställena nu. Ja men man är inte van att vara så här snabb. Nej. Jag har inte ens försökt på det där långa hoppet, jag bara ramlar ner i precis innan. Nämen! Ja. Dålig. Jag ser fram emot Insane Parkour. Det gör jag. ja. Men snälla lilla vän! Mannen, jag är ju här! Varannat hopp så hoppar jag inte ens. Jag bara springer ett ah, tag. Ah! Vi klarade den! sa. We, we got it! We got it! Parkour Pro! Parkour Pro! Parkour Pro! Jag Och så där tog den slut. Ja. Så. Ah. Welcome! Insane well. parkour. Ja, ah, det ska bli intressant. Det ska bli intressant. I pur purposely made this level really hard. I wanna see how many people are skilled enough to beat it. Newsflash, I'm not. If it's too hard for you, use cheats. I'll turn the other way. Jag måste köra en kill här för att annars kommer inte jag... Ja, ah, här har vi speed potions igen. Då, då tar jag ut nya. Gör det. Jag tog dem du hade slängt. Ja, ah, okej. Okay. Jag tänkte att man inte skulle ha dem här så jag kastade av med dem. Är inte detta samma? Åh... Åh nej, det är den som... Åh oh, nej! Åh oh, nej, nu sprang jag rätt över kanten igen. Åh oh, nej, det gjorde jag hat, Jag hatar när jag gör det för då har man liksom inte ens fått försöka. Åh nej! Nämen! Kan jag sluta springa av kanten? Nej. Nah. Nej, nah, jag kan inte det. Nej. Nah. <laughs> Va Varenda gång så springer jag bara rätt av. Mannen, hur ska man ja. kunna ta sig över här? Uh. Oj, vart då? Där uppe man måste hoppa förbi ett block. Åh oh, fy fan. Men du, man springer förbi kanten för man är, man är inte van med att det ska gå så här snabbt. Ah! Ja, nej. Det är man inte. Nej, nu sprang jag av kanten igen. Ja. Yeah. Och den där jag skulle försöka hoppa runt. Fick inte ens försöka. Nej. Got it! så? Problemet här nu dock. Stege. Ja. <laughs> uh... yeah. Mannen. Ja. Supersnabb. Supersonic speed. En liten bit i alla fall. Men för fuck's Finns inte chans att, att klara det Att gå över... Ja, men nu går jag över kanten igen. Det, det är så jävla fjantigt. Det är ju inte ens att du... Man, man hoppar ju inte ens. Nej, nej jag... Då har ju inte ens fått försöka att klara den. Nu backar jag istället. Nej! <laughs> det. Men varför jag inte... kanten nu hela tiden? Hade man inte bara ramlat ner hela jävla tiden så man fick börja börja om så hade det varit... Ja. Eh, yeah. Lite, alltså det är fortfarande lika svårt men det hade tagit kortare tid emellan försöken. Ja. Yeah. Nu är jag här igen. Ja. Jag hoppar in i det blocket som stegen är på. Ja, jag har inte... Nej. Jag har inte kommit dit än. Nej. Nej men backar jag seriöst av ett block här? Ja det var ju det jag gjorde när jag kom till den och man skulle hoppa runt. Ja. Yeah. Jag kommer inte förbi Varför den där. Varför hoppar slog... jag in i den här kanten? Det har jag gjort fyra gånger på raken nu. Det gick jättelätt de första gångerna men nu går det inte. Hungrig är jag. Så. Jag kommer, jag, jag kommer att flyga upp dit till slut. Nu är jag här igen. Mannen, got it! Uh. Snyggt. Vadå mm. så inte speeden tar slut nu. Oh. Vänta nu. Nej. Nej vänta nu, är det inte den här? Vänta, det är den där knappen. Den Det, knappen det. Där. jag såg den inte. Då Måste du hoppa och klicka? Nej, <laughs> inte Det gjorde du faktiskt inte, men... Jag kan lossas. Jag kom i alla fall hela vägen upp och det jag är jag extremt nöjd över. Ja. Men... Men det står 'To unlock this room, beat every level, then find the button'. Ah, oh, vi har en button Har vi? Ja. har vi fått den ifrån? Men, du sa att det var en trollbutton Ja, den som skulle vara på en kyrker. Ja Det är en knapp här. Ja. But, ja. Är det Adventure eller Survival? Ja. ja. Adventure. Här är en knapp. Ja det var det. Nej men, Fan. Ja, Okej, okay, jag trycker på den här. Jag kan inte. Så. Got it! Got it! <laughs> <laughs> Vad dumt. Okej, okay, så vi har fuskat på en karta alltså man andra Vad är det här då? The end? Okej, okay, tack för att du spelat. Vi klarade det! Nej, här står det frågetecken, frågetecken. På då? Hmm. Här. Vänta, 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 vänta. Det här är koordinater. Uh, Okej. Okay. Vänta, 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 vänta. vänta, Det här är koordinater. Uh, 28, 43, 33. 38, 53, 33. att 44, 37. 28, 43, 37. Det här är en sån IQ-grej. Ja, jag ser ju inte. Vänta lite nu. I can not see it. Där... Dan, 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 Och där går den ner. Där går den upp fem. Då ska den gå ner. Upp fem där också. Minus 38, 53, trettio... Ja du kan få se. Det är fucking weird. Det är, ja, det, det, det det är en IQ-grej IQ säkert. Aha. Okej. Okay. Och fy fan, det här under press vet du. Ja, men jag tror att det är så att du tar... De första tre är ju olika. Sen på den fjärde som börjar om från den första fast de har lagt på fem... fem um... Ja de har lagt på fyra på den sista. Ja fyra eller fem på den sista. Och sen på den femte måste det då vara som den Nummer andra två. uppifrån fast plus fyra då. Eller hur? Ja och då blir det minus 38. TP, vänta. TP, Chris, hur stavar jag? TP, Chris, svippi till, vad har vi nu då? Minus 38. Minus 38. 53. 53. 37. Det var fel. Det var fel. Det var fel. Vad synd. Det var fel. <laughs> då kommer jag, kom jag till... Då kommer jag hit. Det är ju fel. Men kan vi inte bara se att vi hittar den då? Spectator. Då... Jo men det är ju här utanför. Här Or ut, Andra hållet. Här. Den här är det. Här! Bakom oh. dig! Det är sten! Stensaken! Är, är det den här? Ja! In hit skulle man ha hamnat. Är du säker? Ja det är en knapp längst bort här i alla fall så jag antar det. The, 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 the Vill.. The, the village. village. Va? The Village? The Village. Var det som hette det? Ja det var det. Va? Un <laughs> <laughs> Här under sängen är det ju något. Eller är det det? Det är nog bara en lurendrejare va? Vad vill de med vårat liv? Va? Det här var ju lite fan spännande ju. Ja, nu måste jag se vad det är något här under. Nej. Det var det inte va? Nej. Det vill det inte. Där inne var ju knappen. Det var en sån enkel knapp här. Det måste ju finnas en till... Nej men vänta nu, vänta nu. Där uppe var det ju en knapp. Ja. Vi tog ju knappen där uppe. Det ja. var ju en knapp här nere med. Nej. Jo, nu är det då. Här. Vad stod det? Jag vet inte. <laughs> Fan vad lurig! Ja den här var lurig. Något e. Om det var baklänges var det något kort här, på här, S. här. kom! Men det är ju samma rum. <laughs> What? Det är ju samma rum! <sighs> Missade vi något på vägen? Vad är det här för gång? If you had to use the sheets or beat the parkour levels I don't blame you. even. If you got there 100% literally, or maybe you only rease your own liver. For... If you enjoy your even, please leave a... Uh... Det stod inget där om det väl? Nej. Special thanks my mom for buying me Minecraft. <laughs> ja men alltså ja. Ja helt, helt rätt. Oh, ja. Nej du jag, den här vet jag inte riktigt om det är ännu mer. Nej, jag skulle vilja trycka på den där igen. Ja. The village, kom in då. Ja, village och sen... Boop. Alltså vad står det? Det är dollartecken, fyrkant... Fast vet du vad? Det där skulle kunna vara... Det skulle kunna vara typ shit. Det, ja, det var det jag funderade ja, på om det var. Om det där var en trollknapp från början som skickade tillbaka den. Ja. Ja, ja det är sant. Är ni med på vad jag menar? Ja, ja. Att det inte finns något mer nu, utan det var det it liksom. Ja, ja det, det är möjligt faktiskt. Men i alla fall, gott om folk. Det finns en till bana från den här snubben som heter Walltubers find the button 2 eller någonting. Mm -hmm. Den kanske vi ska ta och köra nästa gång. Det tycker jag väl va? Gott om folk om. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in eh, nästa video som kommer imorgon, så ses vi helt så där. <gåll> <gåll> ha det bra! Hej då!